Vi har möjlighet att söka ju alla möjliga bidrag och stöd som finns tillgängliga till svenska författare. Oavsett om man skriver på svenska eller så skriver man på ett annat språk. Men det betyder inte att man får dem. jag har inte kommit in och tittat på statistik eller så, men jag har den uppfattningen att det blir mycket svårare att få stöd och hjälp om man inte skriver på svenska. Att främsta uppgift för Kulturrådet är att sprida svensk kultur, och för svensk kultur så uppfattas skrivet på svenska om nu handlar det om litteratur då. Och sen har vi tänkt mycket på att det behövs en specifik bidrag. Och det har vi diskuterat med folk från Finland och med lite folk från Danmark också. Och när man nu kommer till ett nytt samhälle och etablerar sig och är författare och jobbar med språk, jobbar med ord, så skulle man behöva något specifikt stöd för att kunna översätta sina egna arbete till svenskar. Och det finns ju olika stöd eller stipendium eller så kan man söka för att översätta svensk litteratur till andra språk. Men det finns ju väldigt få möjligheter att få hjälp och översätta till svenska. Nu jobbar jag med min första bok på svenska, men det skriver jag på svenska från början. Och det känns som att det tar jättemånga år att känna sig mogen att göra det. För att det skrivna språket är ju så pass teknisk och samtidigt upplevelserik. Så att man måste ju någonstans hitta att man kan behärska ju båda delar för att kunna uttrycka sig själv. Men det tog mig jättemånga år, det fortfarande känner mig ganska osäker, men jag jobbar på, så boken är på gång. Och jag känner att det var ju temat som gjorde det, att nu kände jag att jag behövde prata om saker som händer runt omkring mig, att det var ju sociala orättvisor och förhållanden mellan att vara utländsk, att vara utelämnad, att vara inte mycket egna upplevelser som person, utan mer att man tillhör en grupp och man har så mycket som händer. Jag har varit en ganska privilegierad invandrare, om man säger så. Jag kom ju pluggade på Malmö högskolan och fick in i det svenska samhället i ganska hyfsat fort och ganska smidigt. Men man ändå ser att men även så betraktas du som någon annorlunda. Och då börjar man fundera ju mycket på dessa saker. Och därifrån kom de nya idéer för den nya boken då. Och så tänkte jag, nu är det väl dags att skriva det på svenska. Men förutom det så kan jag inte säga att jag har en interaktion med det svenska samhället som författare. Man blir ju enormt osynlig när man inte skriver på svenska då. Om man inte har hela någon möjlighet att översätta eller publicera sitt arbete på svenska då. Det som händer med poesi är det om att ofta rör sig om små cirklar då, alltså mindre grupper. Och där har man ju stor fördel av att jobba ihop och känna till och dela med andra i andra länder. Men det är ju ofta tvärtom det som händer. Man tittar inte bort till andra länder. Eller så tittar man till USA till exempel. Det finns ju också ganska många avancerade poeter, men det är jättemånga, alltså det är jättestort. Du kan inte hitta rätt på en gång. Det är enormt stort. Det är en sak är alltså västkusten och en andra sak är östkusten. Men till exempel till Latinamerika så tittar man inte så ofta, tror jag. Och det är en av de främsta
poesirörelse nu för tid, alltså senaste, ja, lite av tradition och lite längre också. Det är en kontinent där man producerar mycket poesi. Men också speciellt de senaste 20-30 år så har man experimenterat jättemycket med poesi som scenkonst, med performance, med ljud, med bild, med allt möjligt. Där finns det en enorm bank att titta på och ta in från visuell poesi till ljudsexperiment. Men man är inte speciellt intresserad i Sverige. Det är alltid en generalisering, det finns säkert många. Men man pratar om poesi med en ganska snäv hållning på vad poesi är. Vi har haft en diskussion i Malmö en gång om hiphop och spoken word och poetry slam. Och det är olika sätt att se på poesi, men det är poesi. Alltså, det är ord som används på ett vitt sätt. Men man vill inte gärna ge plats åt det, utan man jobbar mycket på att försvara sin lilla hållning och ha alltså, stol. Och det tycker jag är ganska ointelligent att göra så. Att vi vinner på att samlas och vi vinner på att titta bort, dela med, utbyta, resa. Ta hem folk också, bjuda in folk. Det gör man sällan. Var det någon intressant kommentar som jag hörde om en finsk författare här? Jag kommer inte ihåg vad han heter, men det att han säger att man förstår, det är svårt att förstå kulturen, de andra kulturerna, man bara försöker se vad de äter, hur de sitter. Man måste läsa deras böcker, man måste se deras filmer, man måste bjuda hem dem. Ta hit. Behöver vi förbättra kommunikation med arabisktalande flyktingar som kommer nu? Okej, bjud in arabisktalande poeter så vi kan lyssna på och förstå deras kultur. Och det tycker jag är en ställning som man kan använda i också. Kultur hjälper oss att förstå varandra.